Välkommen tillbaka till mig, smutsen spelare, Dark Souls 3, han pekar uppåt, så kaxig är han. Vi teleporterar oss tillbaka till Firewing Shrine och nu är vi vid en bonfire här där vi hittade en... Vi gick ju ner här förut och sprang runt. Jag hittade ju, här var en Illusionary Walls jag hittade, utan tips. Och här hängde de här blubbarna i taket, här ute gick ju de här eldbollsgrejerna. De där, oh shit. Och vi var ju typ på andra sidan där. Nu ska vi se. Så nu ska vi, tänkte att... Jag trodde att den här var ju en shortcut. Men vi fick ändå använda en Fire Homeward Bone. Och... är dags att ta det lite lugnt igen. Bom, bom, bom. Så kan man ju också göra det lite, ja. De här är ju lite sega och döda tyvärr. Det får vara så. Jalla. Jag visste att de hade någon sån här lurigt skit på sig för sig. Jävla spjutet de skickar ut är livsfarligt. Ah, de är så jävla räckvidd också. Jag blir så jävla less på dem. De tar ju så många slag. Åh, nej! Ja, men nu skiter vi här. Men nu ska vi springa förbi dem. De droppar ju ingenting ändå. Åh, shit. Han käkade ju nästan upp mig. Aha, en green blossom hade vi visst equipat. En Esther Shard till. Nej! Han är nästan död, det var ju typiskt det. Nu dog han istället. Okej! Okay. Ja, oh, då får vi ta den där sen igen. Det var ju ett item där som vi vill åt. Anta för mig vi är åt det här hållet för att komma ut till The Fire Eldkastarna. Det hade jag ju helt åt helvete fel. Jag tänkte helt åt helvete fel. Här har vi blobbarna igen. Kanske bäst att döda dem där, eftersom nu när jag vet att jag måste hoppa här framme. Kom igen då, en, två... Vad handlar det här avsnittet om? Jo, det handlar om att döda de här jävla eldblobbarna än så länge. Eller? Oj, vi får väl se. Än så länge är det så i alla fall. Men vi får hoppas på att det blir... att vi kommer fram mot en boss här eller något sånt. Att vi hinner springa klart det här området nästan. Målet är ju egentligen... få han som skjuter den här jävla armborsten eller vad det var. Alltså, seriöst. Kom du nerifrån eller? Måste du ha gjort. Jag slog ju nästan i varje väg på vägen fram. Jag bara kollat inte. Ja, bra. Då har vi gjort allting. Ska vi försöka springa runt och hoppa här då? Gick ju utmärkt. Ja,
De där var farliga när, väl, när man hade en smal korridor. Då var de inte alls roliga att möta de här eldsprutande skitgrejerna. Skönt. Ember! Okej. Titan Char. Det känns som att jag... Fan. Att jag typ har varit här. Beware of ambush. Ja, ah, just det. Det var ju på väg hit det var. Då hade vi kommit tillbaka. Ja. Bra. Nu är vi tillbaka där vi ska vara. Sitt vapen som hängde där. Eller, sitt där till höger. De där nere har ju inte... Jag har inte, vad heter det? Shit, det var några dudes här. Jag vill inte dövla av min Ember-hälsa här. Jag ska se. Var poisoned. Ska vi se. Ja, tre så när vi tar bort den. Var det någon till dude här va? Var det inte det? Och... Jag skulle ju kunna ner och försöka ta... Vart är jag nu? Där vandrar jag ena. Det är ju två stycken där nere. Jag skulle ju kunna ta ena, men det var ju så jävla mycket eldbollar i luften där. Men det... Som sagt. Jag bara kollar runt. Potentiellt så är det uppåt här, men jag vill inte ta dit ännu. Jag vill utforska klart här i alla området. Så, död. Nu ska några eldbollar försvinna. Titan Richard och alla som satt var högt uppe. Bra. Ember. Jag hittar mycket embers. Jag har väl inte använt en ember ännu. Eller jag har 32 embers. Jag tror inte jag använt någon på egen hand faktiskt. Jag har inte behövt. Okej. Okay. Ska vi ner och kolla läget då? Ja, jag blev bara... undrar om han gör någonting. Ja, det gjorde han. Han sköt ju. Då börjar vi från andra änden. Precis. Hoppas vi att vi kan... ta några utan att vi kan ta den här liran som går här. Vill inte du komma hit? Där gick ju. Bra skulle jag säga. Det här gick sämre bra. Alltså. Oh. Nu är det mycket eld som flyger här. Jag har två flaskor kvar. De här ska ner. Jag ska utforska klart så att vi har...
Varje gång han låter sådär, då kommer... Fuck me! In the mouth. Ja, nu blev jag av med lite hälsa här. Men alltså... Så kommer en ny guldboll i luften. Tänkte att jag skulle hinna, men nej! Nej! Vad gör vi nu? Vi ska hoppa ner här. Ja, som ni ser, jag har lite annan rustning på mig. Jag bytte ut lite chainmail. Ja, tror du jag ska pröva någonting nytt, ser lite annorlunda ut. Ja, hade jag kunnat gjort den. Okej. Vågar vi rusa? Det verkar inte gå så jävla bra, men vi gör det. Det finns någonting där borta till vänster, så den ska vi försöka ta. Inte upp för mycket där. Skönt, nu dog ju en. Blev av med lite eldboll i alla fall. Jag vill inte för högt upp. Just för att då hade jag kunnat aggra de andra här. Där var en trappa upp. Han står där i lugn och ro. Okej. Det är en fetingrotta där nere. Det är ett item på andra sidan. Undead Bone Shard. Nu dör jag här. Men nu fick jag i alla fall en Undead Bone Shard. Vi har ju plockat upp en nästflaska. Det var ganska väntat när jag väl fastnade där. Då har vi... Nu går det lite halvdåligt får jag säga. Men... Souls, vad hade jag? 8000 någonting. Inte hela världen. Ska vi ner till råttan där? Tror vi kör det. Jag tror vi drar... Ner till råttan eller rakt fram. Jag tror vi råttan tar vi... Den är nere till vänster. Men, jag försökte rolla på en gång, men det, nu dör. För när man ramlar ner så där typ rollar, då brukar man inte bli halvt stunnad som jag blev där. Det där var ju bara kast. Jag är lite frustrerad, ja. Förlåt säga det. Jag gillar inte så här cheesiga monster som precis som det här är. Jag har ju... Undrar om... Ja, som sagt. Ska vi kolla kasta throwing knife? Dör på några stycken, men det var... Okej. Så, har vi läget under kontroll nu? Okej.
Nu ska vi utforska vidare. Vart leder det här nu då? Trappa neråt. Ja, vi går uppåt för vi hade ett item åt det hållet. Och här har vi ondbråd död. Han ramlar ner i lavan. Jag tänkte säga det. Okej, det fanns en väg till. Jag tänkte det måste vara en Illusionary Wall här någonstans eftersom jag inte såg någonting, men... Och här kommer vi på andra sidan. Ba-bam! If I only had a coffin. Pyromancer Tome. Jag sitter där. Ja. Okej. Ja. Jo, tjena. De här två items, det brukar oftast kunna vara några bra grejer när det är lava. Precis som i Dark Souls 2 där lavan i Iron Keep. Där fanns det också en del items ute så här. Och jag känner på en gång att... Nej. Det här är inte rätt tid, rätt plats, rätt förutsättning. Jag skulle vilja ha lite mer bättre fire. Det finns ju potentiellt... Vi kollar lite snabbt åt det här hållet vad vägen leder innan vi bestämmer för att kanske hoppa över här. Okej, vi behöver inte hoppa över där. Ah, okej, okej. Nu har jag koll på vart vi är. Det var ju den här... Ah, okej. Då har vi löst det mysteriet. Det är lite så... Jag har lite svårt med lokalsinne här, om jag ska vara helt ärlig. Och den här vägen leder neråt. Det känns som en bra väg att gå och kolla läget på. Inget direkt i taket. Det var mycket råttor här nere så jag misstänker att det skulle fortsätta, men det var såna jävla petrified swamp fuckers. Se att det är en bakom trädet där. Hans svans rör på sig. Varför jag avvaktar lite är för att när den där mätan blir full, då är man död. Då är man überdöd. En, två. Tyckte det var någonting mer här borta som rörde sig. Oh, nu börjar de bli många här. Det viktiga är att inte bli i den där gasen som de sprutar. Det är när man blir... Ja, det är nästan jag övertygad om att det är petrified man blir. Kom då, jag såg dig.
Titanite Scale. Det lät som ett nytt uppgraderingsmaterial. Trevligt. Ah, men mother bloody hell. Okej. Inte direkt lätt att se. Skit också. Blir så jävla nyfiken när vi går vidare. Vi lämnar den där jäveln nu. Tar vi sidan av trappan istället för ta trappan. Spännande. Har vi någon mer lava här? Jag såg en dude röra sig. Du, han kickar mig hela tiden. Åh, han one-shotar mig, vilken jävla sadist. Och det är en bit att gå nu. Det är en bit att gå nu. Det känns som att jag kommer missa en hel del. Det är ett väldigt stort grottsystem där. Vad fan? Skiter i dig. Vi restar här så blir vi av med dig. Shit. Fick ju någon känsla över att det kan om det. If I only had a coffin. Jag är tillbaka där. Jag försöker tänka på hur var det jag gick här nu. Så. Nu ser jag ut där och till höger. Easy. Haha. Double illusionary walls. Kedjan är bakåt, bra. Large Titanite Shard, ni ser, fan man är grym. Om man bara har lite koll på att försöka se sånt här och tänka. Åh, jävla staf, det skiter vi. Okej, jag tänker faktiskt köra en rusning här. De där gav inte så mycket och här till vänster så blev jag ju uppäten av honom där nere. Jag tänker inte ens försöka igen.
Det är här nere man kunde springa lavan. Nej, det är här nere där han är. Där mina souls är, okej. Okay. Amen! Det där var inte bra. Det där var inte bra. Det är sånt som händer. Fan! Vum. Vum. Jag kan ju troligtvis rusa genom hela skiten här i alla fall. Jag behöver inte ta Illusionary Wall-vägen, utan jag tror nog jag kan kuta tillbaka. Fan vad fort när man skiter i att döda mobs, då går det jävligt fort att springa igenom spelet. Så! Kom igen nu. Ska vi ha en ärlig fight den här gången? Åh, värsta stegen framför oss. Hahaha! Fucker! Payback's a biatch. Soul of Christian Fallen Knight. Jag är lite orolig vad som händer med sin kompadre om han väljer att springa runt nu. För då är kokta fläsket rökt. Ja, vi tar vi stegen och kollar. Vi har ju en väg till där den går uppåt på andra sidan, så att undrar vart vi leder. Undrar om det här leder tillbaka till där vi slog ner bron, den här botten. Nej, kan inte vara det. Jag är nyfiken på hur de knyter ihop den här världen. För det känns inte som att det är något lavaktigt eller något sånt. Vi håller på att lämna det området, känns det som. Okej, trevligt. Dragon Rider Bow! Det var inte ens den svårhittaste itemet, kan jag säga. Nu kanske det fanns någon. Nej, han sitter där. Tänkte en Illusionary Wall. Nu får vi se vart vi är. Känns som vi är tillbaka i det här grottsystemet. Och vi är i botten. Ah, nu rakt framför oss. Och där har vi sån här bone wheel. Åh, nej, nej. Inte här. Vägen att gå.
synkad döds grej. Ja, jag trodde det skulle vara en item om det fanns tre mobb här, men inga grejer. Det känns lite lustigt. Är det tankar man ska hoppa ner någonstans här då för att kunna få några item eller? Kanske, men jag såg ingen direkt. Bara kolla. You never know! Trodde inte det på dig själv riktigt, men... Grymt! Souls... Okej... Två styckna är väl inte riktigt vad jag brukar vilja ha. Nu är vi här uppe. Nu ska vi... Nu... En i tag räcker. Kan jag få agra dig? Wow, what... Jag kom undan från någon livsfarlig grej. Kom nu! Titan Charge, två stycken. Vi hittar mycket uppgraderingsmaterial här som sagt. Ja, ja. Come on man. Come on. Varför? Via. Så ivrig för ibland. Titan Charge, två stycken. Let there be equipment breakage. Let there be, aha, två stycken. Stackar tjatar. Ja. Jag kunde bara gå åt ett håll. Push, nej. Ja, var det allt? Ganska odramatiskt, ospännande. Och där finns det en väg ner. Okej. Okay. Jaha. Ja. Ja. Vi har ju en väg uppåt att gå där så att vi inte riktigt klara med det här stället, men... Ja, jag ser inga items här någonstans. Det är typ det jag är ute efter, vad det är jag kollar efter.
Nu kan vi ta egentligen en stor... Kan ta! Det lät lite uppkäftigt om jag ska vara ärlig. Jag ber om ursäkt för det, men... Vi kan ju försöka ge oss på... För vi har väl... Hade vi inte en bonfire precis här? Någonstans. Hade för mig att jag hade en bonfire här. Precis. Catacomb of Karthus. Hur länge har vi spelat då? 37 minuter. Ja. Smoldering Lake. Jag rundar av här. Sen ska vi ge oss på den där jävla tarmormen här borta. 5000 själ, inte hela världen. Ah, men grymt. Tack för att ni tittar. Jag signar ut. Game on.